Det blev en lång debatt där flera talare tog ställning för att Kent Ekeroth borde få vara kvar. Han är fria från vad han anklagats för, och vi måste komma ihåg att han kanske är den hårdaste arbetande riksdagsledamoten vi har haft. Kent Ekeroth i riksdagen, det är för mig lika självklart som amen i kyrkan. Men Jimmy Åkesson argumenterade för valberedningens lista utan Ekeroth. Om vi ska vara helt ärliga så är det ett problem att enskilda ledamöter ständigt gör uttalanden eller har ett levande som gör att när jag sedan sitter i intervjuer och ska prata om vårt viktiga budskap istället för att prata om vad de har sagt och gjort. Jag upplever det som ett problem, och det är ett problem för hela vårt parti. Och det blev som Åkesson ville. Den alternativa listan röstades ner och Kent Ekeroth tänker nu flytta till Ungern. Hoppas du kunna komma tillbaka till Sverigedemokraterna senare. Ja, jag är fortfarande med i partiet, och när tiden går och sådär så finns säkert möjlighet att komma tillbaka. Jag har ju ett starkt stöd i partiet och bland väljarkåren. Även partiets försvarspolitiska talesperson och tidigare partiledaren Mikael Jansson hör till de ratade. För egen del så är jag naturligtvis besviken, men egentligen så är jag mest besviken på valberedningsmetodik. Att man inte har säkerställt att den upparbetade kompetensen i riksdagsgruppen behålls. Det är det som jag tycker är mest allvarligt. Jimmy Åkesson kom också med ett nyhetsutspel idag. Han sa att utländska medborgare som döms för grova brott ska utvisas, även om det bryter mot internationella konventioner. Om det då finns internationella konventioner som omöjliggör att vi utvisar mördare och våldtäktsmän, då måste de konventionerna omförhandlas. Och går inte det, så måste vi vara beredda att bortse från dem när vi dömer människor till utvisning.